2506 handlar om f av x är lika med 2000 multiplicerat med 1,8 upphöjt till x. Och g av x är lika med 5000 multiplicerat med 0,3 upphöjt till x. Skulle det vara sant eller falsk? Om vi skulle motivera den. Frågan för A är grafen till f av x skär x-axeln i punkten 2000 och 0. A skär x-axeln, det betyder i en 0. Alltså i en 0 där. Den här. Om vi säger så här att vi har i f av x är lika med i, och det ska vara lika med 2000 multiplicerat 1,8 upphöjt till x. Om vi använder den här, det betyder att i är lika med 0, 2000 upphöjt till 1,8 upphöjt till x. Men det kan vi inte göra det, därför att den kommer aldrig. Ja, men jag kan visa att den här är falsk genom att använda. Och sen visar jag på miniräknare, grafräknare sen. Det är den som kommer nu. Och kanske det är den som jag har glömt att berätta. Om jag dividerar den med 2000. Och det här med 2000. Så det är 1,8 upphöjt till x. Och det är 0. Och den här är aldrig blir 0. Därför att även den här är negativ. Negativ, då får jag ändå inte 0. Den här aldrig blir 0. Så den här är falsk. Jag ska visa till er hur det ser ut. Exit. Graph. Exit. Okay. Så. 2000 multiplicerar 1,8 upphöjt till x. Där. Yes. Okay. Ska vi titta då. Här har jag skrivit där. Sen draw. Det syns inte just nu. Vi ska bara zoom out. Den här. Det är nästan som ni ser att den blir 0. Men om jag ska göra zoom in kanske. Så det blir större. En gång till. Zoom in. Så att den aldrig kommer att träffa. Alltså den kommer aldrig att träffa. X-axeln. Den kommer aldrig att träffa x-axeln. Den kommer att fortsätta. Den närmar sig till 0. I är lika med 0. Men aldrig i är lika med 0. Den aldrig träffar. Den där som är viktigaste egenskaper. En av de viktigaste egenskaper för exponentiell funktion. Den kommer aldrig att träffa x-axeln. B då. Värdet på g av x minskar med 30% när x ökar med 1. Ska vi titta då? Skulle vi motivera det också? Ja. Om vi tar gamla värde. Och vi tittar på g av x och b nu då. Svar på b. G av gamla värde är lika med 5000 ju. Det är ursprungsvärde. Och nytt värde när x är 1. Så blir det 1 då. Det blir så här. Exit. Så har vi exit. Men nu. Det blir så här. 5000 multiplicerar med 0,3 upphöjt till 1. Så här är det 1500.
1500. Och då tar man 1500 dividerat med 5000, så har vi 1500 dividerat med 5000, så har vi 0,3. Det här är vår förändringsfaktor, som ni ser där, förändringsfaktor. Det är inte förändringen. Hur räknar man förändringen? Så tar man gamla värde minus nya värde dividerat med det gamla värde. Ska vi göra det? 5000 minus 1500 dividerat med 5000. Så kan ni se att det är 0,70. Så den minskar med 70% istället. Än att vi säger, de säger 30%. Ska vi titta det? Jag tror det. Det blir 5000 minus 1500 dividerat med 5000. Då har vi 0,7. Jag har inte visat här. Jag har räknat det. 0,7. Det betyder bägge två där är falska. A och B är falska. Påstående alltså.